In. Vad bra att de surrar ihop den här. Herregud. Det är som fortfarande mitt av dem här. Gäller det här nu? Jag hade lite av att känna att det var flugan i ryggen. Nej, jag får inte gå å nu för då blir det inget jättemål. Allra, även om det blir en knuck. Ah! Nu får du släcka ner så vackert, Ruben. Det gör ont i fötterna. Han har ont i fötterna! Gick det bra? Jag tog kameran vägen då! Ja, det är lugnt. Jag sitter fast. Smiles with you, baby, baby.